Ingen märkvärdig, så vi tog bara en eller två turer. Då fungerar det inte. Jag tror det fungerar om man gör så här. Kolla här. Det funkar inte. Det var så här så. Alltså man stoppar in näven, jag vet inte om ni såg. Så här. Så åker man upp. Ja, inget märkvärdigt. That's it.